Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. RKMI. OKQ8 Våxnäsmacken. Byggakustik. Karlstad Innebandy Arena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi. Här ser ni en riktig målmaskin i svensk innebandy. Christian Wendel. Den gångna säsongen så har han gjort flest poäng av alla i hela landet. 126 poäng fördelat på 76 mål och 50 assist. Och detta på endast 12 spelade matcher. 41-årige Wendel som har spelat i SSL för Karlstad spelar numera i Deje IBF i division 4. Ja, Christian Wendel, mål och poängkung under vintern här. Vilken karriär du har haft? Ja, det har varit okej. Det har varit okej. Berätta lite här. Du har varit mål i många lag här under åren, va? Ja, men det har blivit ett antal lag. Så jag har bytt lite fram och tillbaka. Men målsättningen har alltid varit och gjort mycket mål. Det är ju liksom... Ja, det är kul att göra mål. 76 mål och 50 assist hade du under vintern här i Deira den här gången. Ja, oväntat blev det där. Jag halkade in där på ett bananskal lite grann där. Så att ja, det blev lite bättre än förväntat. För jag hade ju redan lagt ner karriären egentligen. Så fick lite blodad tand där. Och från första matchen egentligen mot Hertsöga till... ja, det blev bättre och bättre under hela säsongen. Och så fick lite känsla av hur det var förr liksom. Men det är alltid kul och jag har alltid tyckt att det är jäkligt kul att göra mål. Du har en påverkan på gruppen också, att du vill att alla ska höja sig. Ja, men absolut. Jag ställer höga krav på mig själv och det spelar ingen roll hur gammal man blir, så jag vill göra målen och det är klart att man drar med sig sin omgivning på gott och ont då. I vissa lägen så är det jättepositivt och ibland är det inte riktigt lika positivt. Du har gjort mycket mål i Karlstad, du har gjort mycket mål i Skogal, mycket mål i Väse och med mera här. Hur länge håller du på? Ja, jag har inte bestämt mig riktigt än. Jag har ju sagt att jag har slutat några gånger, men jag ska sluta säga det, tror jag. För kroppen håller ganska skaplig nivå fortfarande och jag tränar på. Jag tycker det är kul. Och sen är det andra saker som man prioriterar lite annorlunda med åren såklart. Men när man kliver på plan så är jag inte 41. Det är känslan i alla fall. Vad driver du då när du står 10-1 i matchen och du har gjort 6 och passar fram till 3? Ja, att det är läge att sätta längst ut till höger och vila sig då? Eller? Ja, nej, men det går inte. Jag vet inte, jag får aldrig nog liksom. Det är allt jag gör, så blir det gärna att jag vill leverera. Och det är väl en prestation. Jag trivs och mår bra av det och jag måste vara högpresterande. Jobbigt ibland, absolut. Men för det mesta är det bara härligt och gött liksom. Hur vill du att de ska lira fram där och vilka lägen är du trivs bäst i? Ja, nej, men alltså, ser man till det jag gör mest mål eller har gjort mest mål, så är det ju egentligen i fickan, som man säger, på högerkanten, alltså motståndarnas vänsterkant eller höga slott då, på direktavslut. Nästan alla mina mål är direktskott. Hämta en boll där så får vi se. Det här är ju fickan, om man säger. Det här vi pratar om. Ja, och då brukar det komma ett pass antingen därifrån då, eller från en back diagonalt. Mm. Och så... Vad vill du ha för typ av skott? Det är direktskott? Ja, det är direktskott. Slagskott. Till i alla fall 80-90% av mina mål. För det har man med sig lite från spel högre upp. Det finns inte riktigt lika mycket tid idag. Visst, du kan täcka boll och trampa, men det är lite förlegat den här båginnebanden tycker jag. Jag har alltid sköt det direkt och det är mycket svårare för målvakten, för det blir en sidledsförflyttning. Skottet behöver inte vara superbra. Det gäller att träffa mål bara och då slinkar det någonstans in. Framför mål, där du där gör några returer någon gång? Ja, men det var mer under en period i SSL där jag kände att det var lite tuffare motstånd. Jag var in och brunkade lite och fick in några enkla mål så. Men nästan alltid kom tillbaka till fickan här, där jag trivs som bäst, eller som sagt var höga slott direktskott. Det är ditt kontor där? Det är där jag bor, på plan.
Har du dragskott? Händer det också eller? Det händer väldigt sällan. Helt okej är det väl dragskott, men inget jag tränar eller nött på så då. Utan det har väl varit slagskotterna som, ja, det är roligare att dra på ett riktigt slagskott liksom. Dra på ett riktigt slagskott. Jag testar här, nu har jag ingen direktpass då, men det här kommer en passning härifrån och sen så nippar man dem. Det där kommer att få fortsätta och smaka på i Värmlands innebandy. Absolut, det är tanken. Du gör det inte? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det. Ja, Mikael Bergqvist, sportchef Karlstad innebandy. Nu är vi inne på gång här. Säsongen var slut för en stund sedan. Vi är ju alla drabbade av det som har hänt. Ja, så var det ju. Vi fick ju en väldigt trist avslutning på säsongen för våran del. Det var ju slutspelsläge på damsidan och playoff var ju klart då för här sidan där. Så att det är klart att ja, vi hade velat avsluta med att spela de matcherna såklart. Men ja, nu blir det inte så. Det är beklagligt, men det är det vi är. Ja, den är en månad ungefär något som har gått sedan dess. Så hur har ni jobbat? Nej, men första veckan där var det väl väldigt nedstämt och tomt. Så var det väl, men nu känner jag väl någonstans att få släppet och gå vidare, och så får vi hoppas att det blir spel nästa säsong och att vi får chansen att kvala uppåt då och att tjejerna får chansen att spela slutspel. Och vi hoppas att hjulen börjar snurra här hos alla partners vi har och alla, ja, så att det ska bli som vanligt igen, men just nu är det ett svårt läge. Spelar in och spelar ut, om vi tittar på herrlaget. Tappar några som varver ner i Skoghall och lite andra lägre divisioner. Sen har vi fått två killar från Skoghall och en kille från Kraftstaden. Så att det är unga killar som vill uppåt och vill träna mycket och brinner och lever för innebandyn, och det är sådana vi vill ha hos oss. Sen behöver vi väl få in någon mer då, om det blir så att vi tappar Anton Westlund som är på väg till Schweiz eventuellt. Det vet vi ju inte heller. Finns det en öppning där? Att han kan bli kvar? Det är klart att blir det långvarigt att serien kanske drar igång senare. Det är ju ingen som vet. Så då är det svårt att tro att han åker till Schweiz och gör en halv säsong, om man säger så. Men det får vi ju se efter sommaren här, vart vi är med allt. Men det är klart, just som det är nu så utgår vi från att vi tappar han, och då måste vi ju ha en riktigt vass ersättare där. Så är det ju. Så det är ju det som Danne Lundqvist framförallt jobbar med just nu då. Värmlands bästa lag, Karlstad innebandy herrar här, och kravbilden är lite högre här än vad det är i andra klubbarna här när det är innebandy. Ja, men så är det. Vi tränar mest och varit bäst de senaste sista 12-15 åren. Så det är klart att det är en annan kravbild. Vi vill ha de bästa, och de som brinner mest för innebandyn ska ju vara här. Så det är klart att det blir lite en annan press. Och är du inte van att träna mycket och kommer från en lägre division så kan det vara jobbigt. Det brukar ta ett par år innan man hittar rätt. Då. Men, ett annat tryck lite grann. Ja, men så blir det. Förutom att vi väntar på att det här ska lösa sig, och det problemet som vi har allihopa här, vad har du för några förhoppningar här den närmaste tiden framöver? Nej, men mitt jobb nu är ju att säkerställa nästa säsong med våra partners, och hoppas ju som sagt att julen börjar snurra hos de flesta här inom en snar framtid, för det är lite oroligt på marknaden och det är lite tung jobbat just nu då. Så att vi hoppas så här att det kommer igång. Sen för klubben är det ju extremt viktigt att vi kan köra vi har ett sommarläger här som brukar dra igång efter skolan i 2 veckor. Det är ju jätteviktiga pengar för föreningen, så det skulle ju vara mindre bra om vi inte kan köra den då, men det hoppas vi väl och håller tummarna för att vi får göra. Damlaget här då, vad säger du där? Ja, men damerna har varit ganska lugnt. Det är väl ett par tongivande tjejer som inte har skrivit på än, men de har andra sidan inte skrivit på för någon annat lag heller då. Så att det känns som att vi kommer att ha minst lika stark lag som förra säsongen då. Så att det har varit lugnt där, tycker jag. Alla kan förvänta sig det bästa utifrån de här förutsättningarna. Ja, men det är klart att det ska ju rätt mycket till att man flytta
krafter i, det här läget vi befinner oss i. Så att jag tror inte att det blir några långväga flytter från någon av tjejerna i alla fall. Och då är vi ju enda SSL-laget på rätt långt avstånd. Så att det är inte pendlingsbart heller om du vill spela i högsta ligan. Alex Pekarski, Glimt TV:s innebandyexpert. Ja, det har gått ungefär en månad sedan det var slut här. Vad tänker du? Nej, det är ett konstigt slut på säsongen givetvis, men vi kan ju inte påverka det, men det är klart att det blev lite snöpligt och tråkigt att man inte fick slutföra säsongen med lite slutspelsmatcher och kanske till och med få Karlstads herrar att gå upp. Men det är bara att hänga med och gilla läget, vad ska vi göra? Ja, fruktansvärt tråkigt, det är för all sport. Definitivt, och speciellt för oss som tycker om att titta på tvn också. Det finns ju ingenting att se på tvn heller, utan det är ganska öde faktiskt. Ser du matcherna nu så vet du vad resultatet blir. Ja, exakt. Och det gillar vi inte. Nej, man vill alltså se nya matcher och fräscha matcher och ha någonting att se fram emot. Men ja, vi hoppas att det är skiten över, rent ut sagt, innan maj månad ut, så att vi kan dra igång nästa säsong så småningom och se fram emot den istället. Silly season här då, vad säger du? Ja, ska vi titta på Karlstads del så jämför man med förra året så är det ju inte lika starkt givetvis. Så det är väl kanske svårt att matcha den still season gjorde förra året med Adam Kolling, med Anton Westlund, Ulin från Jönköping där och så även få in Jesper Johansson. Så de gjorde en fantastisk still season förra året, så att det går ju rykten att Anton Westlund är på väg bort nu istället, så det kanske kan bli lite sämre i år, men det är långt kvar på silly season, så vi hoppas att det kan dyka upp några lite överraskande namn fortfarande. Damerna Karlstad? Damerna Karlstad vet jag har gjort klart med en tjej från uppifrån Rig. Jag kan ingenting om henne och så, men jag har bara hört att de ska vara en välspelande back, så att vi hoppas att det ska bli bra och att de hittar en ny tränare framförallt. Jag vet inte, jag har inte hört något namn, att det figurerar något namn heller efter Joakim Holmén, så att vi får se om de hittar någonting där också. Skogall och övriga Värmland? Ja, Skogalls de kommer förmodligen att tappa några av sina starkaste kort där, men de har ett ungt lag och jag tror de kan jobba vidare och ligga med i toppen på Allsvenskan i nästa års säsong också. Övriga Värmland, kul. Karlstad fick upp ett lag från Division 2 upp till Division 1 också. Så nu är det ju återigen fyra lag från Värmland i ettan. Så att, ja, det ska bli intressant att se. Förhoppningsvis får vi verkligen till den här säsongen också att Värmlands innebandy fortsatt tar det kliv. Jag tycker ändå att vi tog ett kliv den här säsongen som gick jämfört med säsongen innan det. Så det är positivt. Jag hoppas att det ska bli bra. Nu försvinner väl förmodligen Westlund här då behövs det en trejelänk här till Adam och Tom Kolling här. Det är ju världens läge här, nu tar den här platsen för alla som är härifrån. Absolut, och det är ju liksom inte bara Anton Westlund som försvinner. De har ju tappat Oskar Thorén och tappat Simon Sjögren. Det är ändå två spelare som har varit med på 2-5 i princip hela säsongen. Någon match har väl Simon spelat tredje, men det är inte bara att fylla Anton, utan det är tuffa tapp det där, så att de behöver alltid verkligen se till att fylla upp med bra killar. Sen tappar de även en ung kille som var en talang, Oliver Sandberg, till Skatcher. Så att de har lite att jobba med. De behöver fylla upp truppen. Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Erkomi. OKQ8 Voxnäsmacken. Byggakustik. Karlstad innebandyarena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi.